jag har fixat allt. Har vi bild? Det har vi. Yay! Ta bort den skiten. Där. Ah, cool. Lika bra att köra new game. För de som inte har sett spelet från början. Game name. But... There we go, cool. Meow. Så det här är ju ett spel från Cyan World som gjorde... Just det. Everything but our stories. And they shouldn't be forgotten. I was three. It was April of 1983. Cecil, it was 1870 for you, Pam, and Vera. You can tell it like it was yesterday, but it's been 62 years since you saw that last time. Så det här är ju från skaparna av Myst och Riven, som är två otroligt tunga titlar när det gäller pussel. But in the twilight, it was spellbinding. Whether it was in the deep woods like Cecil, or right outside town like Jane and Jenny, we were drawn to see more. Vera, you said you recall smiling. Some of you were alone, I wasn't. My dear grandma, God bless her, rejoiced as if some forebearer of good fortune. Grandma lifted me from the carriage on the porch and walked into the yard so we could watch it unobstructed. Jag undrar om jag kan hitta någonting här. Antagligen inte. Kotte. Ah, ja. Slowly until, well, found us, each of us. Found us. We should tell these stories because it saved us, and there must be. Abduction. Det här är så jäkla snyggt. Transition.
Amazing. Jag vet inte hur hög spelvolymen är, så ja, ni får gärna säga till ifall jag ska höja. Hello. Hello. Bonjour. Ciao. Hola. Hallo. Shora. Ni hao. Welcome to Hunrat. My name is Josef. I am the mayor here. You are most probably a bit confused and disoriented, but let me reassure you, everything will be fine. You're not the first to go through this experience. The others who have come before you will help you adjust. Follow the trail to the house with the white picket fence. Fali will meet you there and introduce you to your new life here. Mm, det var många som ville jämföra The Witness med Myst. I don't know, jag har inte spelat det. Verkar det inte vara min typ av pusselspel. Det är lite svårt för Jonathan Blow, eller vad han heter, som person. Eller som skapare, mer rättare sagt. Ah, just det, man kan inte hoppa i detta spel. Fan. Nej, jag kan inte zooma med kameran. Blipp. Trust anyone. This is a decent place. Cool. Bra tips. Så här hittar jag en brandbil som jag inte vet vad jag ska göra med. Kan jag göra något ens? Nej, det kan jag inte. Just det, det här var stängt. Hunrath, okej. Wow, ja. Yeah. Cool.
Yes, hello. Jag vet inte varför jag fotar dem, bara känner för att göra det. Okay. Okay, så nu går den dit. Coolt. Look at that. Should have been. I thought you'd open. Where the devil are you? Lord, Nimble. Now?
Darn tootin'. Nice. Fancy. Hur kommer jag dit nu? Ja, okej, så det är ett annat håll. Ja, ta det lugnt.
Okej. Aha. Jag borde först gå över dit, tror jag. Ah, okej. Okej. Bucket. Okej. Nej, jag får nog fixa bränsle först.
Nej, det har jag inte gjort. Men det är egentligen för att jag inte kan hålla koll på chatten. Där. Nu missar vi vägen till, ja, precis. Okej, så allting är låst. Okej. Så det finns inget bränsle där. Fuel drain. Men vänta, okej. Är det att den blockar? Det måste det vara. Vad fan? Kom igen, så. Japp, det måste det vara. No. Wait. Vad fan? Ja, någonting händer. Det är skitmysigt. Yeah, there we go.
Ah, okej, okay. Jag ska hålla in. Makes sense. Nice. Mm. Ser man på. Och nu. Jaha. Nu har vi ström överallt förutom town och garage. Ska vi se. Sphere, tunnel, scrap. Vart ska jag först? Okej, så vart ska jag från denna då? Nej. Ja, jag kan inte avancera någonstans egentligen. Hur kommer man in här då? Som någonting från Jet Set Radio. Ja, det är det ju. Fly like a butterfly.
Så det här utspelar sig 20 år efter Jet Set Radio Future. Okej, det här får vi nog ta senare. Nej, alltså här, jag ska bara ändra. Lite bättre blev det. Ja, jo, mycket bättre. Får ta mig tillbaka då. Tror jag får fixa det med rälsen. Eller nej. Vänta, var det här det enda som gubben ville att jag skulle göra? Kanske. Nej, får jag gå och snacka med honom först. Just det, jag kan inte hoppa ner. Okay.
Ja, fortfarande inte öppen. Loud, loud. All right, men då är frågan om jag kan göra någonting med den nu. Det tror jag inte jag kan. Nej, den går. Ja, okej. Okay. Okay, now what? Okay, that's enough.
Okej. Don't reverse plug polarity. Charge, topped off charge. Förhoppningsvis kan man inte memorera allt. Okej, men vad tusan gör de då? Okej, nej. Den kan jag inte flytta, nej. Ah, fast den här kan jag dra kanske. Hallå? Nej. Okej.
måste ju få igång den på något sätt. Vänta, ska jag ta upp den igen kanske? Nej, det kan jag inte. Ah, ja. Wow. Det funkar det på den också då? Men det finns inget att hämta. Okej. Ah, ja men så enkelt var det. Ja. Ah, cool. Oj. Inte vad är det? Aha! Fan vad coolt. Den vill inte köra fram. Missar jag något? Jag måste ha missat någonting. Där. Nej. Ah. Ja. Well.
Så enkelt var det. Ah. Okej. Okay. Ja, jag skiftar. Ja, därför fick jag inte igång. Köra snabbare kanske. Nej, just det. Det var... Nej. Ja, precis. Det funkar inte. Men... Den kan jag nog inte ta där, nej. Thank you.
Nice. Nej. Vänta, funkade det? Ja. Nej. Fan. Måste det vara. Nej. Ja. Nu funkar det. Jo, okej, jag borde kunna träffa den. Nej.
Vänta. Eller, nej, det är den, ja. Okej, det händer inget med den här. Nej, jag kan inte skjuta igenom staketet. Antagligen helt fel tanke. Ah, ja. Vi får se vad som händer här då. Ah, jo, såklart. Fan vad dum jag är. Jesus. Ja, men precis. Oj. Såklart. Och japp, precis. Crap, jag måste vända på skiten, ja. Japp, whoops. Hur ska jag göra det? Damn it. Hur tänker jag nu? Nu tänker jag... I don't know. I'm winging it.
Okej, men nu har jag kommit rätt där. Varför känns det fel? Men det var ju så här jag åkte från början. Det måste vara rätt ju. I don't know. Och så svängde jag in där då? Nej. Jag måste åka tvärtom, ja. Från första början, måste jag inte det? För att jag menar, jag måste ju... Lite tog jag den. Jag tog den för tusan. Såg jag inte ens. Jaja. Damn. Såklart. Vi har ju flera. Har ju där nere vid vattenfallet också.
Ja, tusan. Ja. Vänta, hur ska jag nu göra då? För att det måste... Jag måste nog... Ja, jag måste få den att köra rakt fram. Så tänkte jag nog helt fel här, ja. Crap. Åh, det är inte kul att köra sådana här spel på kvällen. Så här kan jag inte göra något mer åt det. Där har jag varit, va? Okej. Okay.
Jag tänker. Jag måste ju vända på tåget. På något sätt. Am I overthinking this? Det är frågan. Antagligen. Antagligen så gör jag det. Jag vänder någon annanstans. Jag måste ju... Den här rälsen måste ju... Hur kommer jag upp på den rälsen? Vad finns där? Det var typ inget väl? Jag sa, jag ska antagligen... Rakt fram ändå. Så, dit. Sen tar jag en titt här. Okej, inget. Men där är dead end. Här. Vad har vi här? Det där kommer väl inte göra någon nytta alls, nej. Vad säger Mister här då? Där fanns inget.
Den kan jag inte öppna nu. Dammit. Ja, vänta, jo. Åh, oh, shit. Jo, men det är fan. Är det inte så? Då kan jag ju köra.
my god. Nej, jag tror inte jag kan. Det jag måste göra är att försöka träffa den långt ifrån helt enkelt. Vilket aldrig kommer att hända ju. Okej, så här kör de fram. Kör fram här. Hela vägen kan inte vända här. Fram, fram, fram. Börjar köra baklänges. Baklänges. Om vi kör baklänges här. Baklänges här. Baklänges, baklänges, baklänges. Baklänges. Framåt. Ingenting där. Och så, ja, men den kör fram här. Rätt.
Framåt, framåt, framåt. Vi måste ju typ vända någonstans här så att den kör baklänges. Så, och sen fram. Nej, så fram, fram, fram. Det var inget. Fram, fram, fram. Baklänges. Vi kör baklänges här då. Nej. Stopp. Baklänges här. Fram. Jag måste ha missat en sån röd sten någonstans. Thank you.
Yeah, I got nothing. Ja, okej. Thank you.
Eller jo. Gör det? Nej, det gör det väl inte. Var det någonting som precis slog till i huvudet nu?
damn, jag har ingen aning om hur jag ska göra. Thank you.
Wow.
Den där ser ut som en figur. Ja, fast jag vet inte. Fast. Vänta. Vi har ett rött tåg, ett grönt, ett blått och eller vagn, en gul vagn. Det måste ju ha med. Portkoden att göra. Men på vilket sätt? Plåtorna. Röda tunnor, gula tunnor, blå. Inga gröna. Så då är det inte det. B4.
Okej, så den gör ingenting. Första siffran är blå, andra grön, tredje gul och fjärde röd. Blå, grön, gul, röd. Tre, fyra, nej, blå, tre, två, fyra, ett. Blå, grön, gul, röd, tre, två, 4-1. Ska vi se, 2, 3, 1, 4.
2. Eller ja. 2, 5, 6, 7. Så då är det 6. 5. 6, 5, 7, 2. Sex, fem, sju, två. Eller vänta, en, två, tre, fyra. Fem, sex. Fem, fyra. Sex, två. Fem, fyra, sex, två. Shit alltså. Men. Okej, jag tror inte jag kommer lösa det här nu. Kan lösa det med tåget nu. Alltså det här måste ju bara vara något sjukt som jag bara inte kan koppla, något sjukt enkelt. Helt mentalt slutkörd. För jag måste kunna vända tåget på något sätt så att kanonen kan riktas dit. Jag vet bara inte hur jag kör. Så kör jag rakt fram. Här kan jag inte vända någonstans. Kan jag inte vända alls. Kör rakt fram, jag kan bara backa så det gör ingenting om jag backar hela vägen dit. Jag kan inte vända här.
Och jag kan ju inte... Jag menar, den här går ju inte att flytta. Annars hade det löst sig. Så om jag hittar någonstans att köra i en cirkel. Det är ju det jag måste göra. Så jag kör rakt fram här. Kör rakt fram. Här börjar jag backa för att här kan jag inte. Här kan jag inte vända. Backar, backar. Backar, kan inte vända där. Backar. Kan köra så här, köra rakt fram. Här kan jag inte vända heller. Så det enda jag kan göra är att köra rakt fram egentligen. Och sen tar det stopp där. Så det funkar inte. Ifall jag kör här så blir det... Så... Backar. Svänger hit, ja. Så där. Kör dit. Nope. Det går inte heller, så det är ju helt... Det är uteslutet helt enkelt. Det finns ingen metod att göra det på. Så då kan vi bortse från det. Faktiskt. Nice. Okej, men då är tåget helt... Då är det... Jag vet inte. Åh gud, vad trött jag är.
Kruxet är att den inte lär, ja, den lär ju inte nå dit. Wow. Fast. Alltså jo, det är klart. Nej, det är det inte. Går det inte. Går det bara inte, jag måste ju ha kanonen fram där. Och nope, not gonna happen. Det finns inget sätt att vända dem på här.
gå rätt igenom. Ah, ja. Gud. That's so not gonna work. Jag har ingen aning faktiskt. Fast om jag... Nej. Går jag inte att studsa den någonstans? Finns ingen chans att reflektera den.
jag inte gå längre. Ja, du skojar. Du fucking skojar med mig. Var det seriöst det enda jag behövde göra? Oh my god. Jesus fucking Christ. Okej, okay, pro tips, sluta överanalysera allt. Jesus. Nej. Inte okej. Okay. God damn it. Oj, jag mår illa. Jag mår fysiskt illa. That's nice. Okay, so that fortsättning följer någon annan dag.
fram till dess så ska jag lära mig att inte överanalysera det här jäkla spelet. Yeah. God damn it. Behöver inte spara, okej. Okay. Cool. Men fram till dess lite musik för att avsluta. Och ja. Yeah. Godnatt.